Go, John! 1, 2, 3, 4. Nothing but a chemical in my head. There's nothing but laziness. Cause I don't wanna read the book. I watch the movie. Cause it's not me. I'm just like everybody else my age. I think I'd rather play around. And I think I'd rather watch TV. Cause I don't wanna face my fears. I'll watch the movie. Cause it's not me. I'm just like everybody else. I'm just like everybody else. Because I don't wanna be here. Träningen inför matchen. Sluggen har inte kommit ut än, men vad är det här? Ja, vad är det händer som händer? Som det ska. Nu ska vi se. Han har i handen. Oj, oj. Det spruta. Nej, det här är inte bra för Sluggen. Alltså, vad säger du Efa om det här och hela fotbolls... Det här är någon som har spekulerat sig om verkligen Sluggen håller på med doping. Och här har vi då bildbeviset på att de verkligen gör det. Ja. Nu ser vi det i dunken att det är rengöringsmedel. Så att de blåser ju rent helt och hållet här för att kunna... Jajamän, och slutresultatet blev alltså 3-2 till Lökens. Ja, vad fan skulle jag fråga nu igen? Ja, varför vann Lökens? Varför vann Lökens? Ja, och varför gjorde de inga mål? Varför gjorde de inga mål?